Det skulle vara kul att åka tillbaka in i tiden och hälsa på min farfars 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 fars mor. Tidsmaskin som jag ska kliva in i. Jag är framme. Den här behövs säkert inte nu. Skulle jag kunna få veta vägen till min farfars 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 fars mor? Och han pratar också! Nu! Var tog han vägen? Tillbaka till framtiden. Jag är tillbaka. Kör mig till mitt hus, chaufför. Okej. The days, high rights, low lefts, even Stevens and fades, troops, lottos, and